Ibland så sker det lite olyckor, speciellt när man spelar rock'n'roll. Så jag undrar om typ Isak kanske är här, för att jag råkade dra av en D-sträng så snabbt. Typ den, jag får låna den guldens position master här kanske. I guldens master, i det egentligen. Ja, Eva. Johan finns här. Yeah. Ja, då kan jag ha lite mellansnack så länge då. Grejen med Toto, det är en gammal kärlek för mig. Som dök upp på ett lite oväntat sätt faktiskt. Jag vet inte om många här av er här har spelat ett spel som heter GTA. Jag spelade GTA Vice City första gången, så finns det så här radiokanaler man kan lyssna på. Och då fanns det en sån här Classic Rock 98.1, sån här kanal. Och då var ju det här bekanta triolintro till Hold the Line, och då var jag fast hur bra som helst. Och sen så fortgick den kärleksaffären. Nu står jag här, och nu får jag en ny boss. Slickare ändå. Från Fahrenheit-plast. Yeah.
ska spela en låt som alla såna här riktiga Die Hard Tulsa-fans inte riktigt gillar. För det är faktiskt inte original trummis, så det är ingen hjälp på Carlo. Men den är jävligt bra ändå. Simon Phillips på trummor. Den är från Tambourplattan. Hit it, Tobis! Oh, you know.
väldigt mycket. Nu skulle jag vilja bjuda upp på scen Henrik Wilander. Nu kommer en sån här riktig slickdänga med sax och allt vad det ska vara.